Idag tänkte jag vi skulle prata lite om två stycken klassiker. En Scania 76a känner väl de flesta till inom entreprenadbranschen. Det är ju en riktig slitvarg som har varit med länge. Och så har vi en BM 218. De här BM 218, det var ju första lastmaskin som Volvo byggde. Det var ju Bröna Lundberg förut, H10, och så var det ju H10 med boxermotorn då. Och efter det då så tog Volvo över och började tillverka 218. Så det är två stycken riktig 60-talsklassiker det här. Så idag ska de få bekänna lite färg. De här BM 218 då, de tillverkas ju från 1959 till 1970. Och de var på ungefär 56 hästkrafter. Ja, som ni ser så svartryker ju ganska bra här och jag har väl lite för stor en skopa till den här. Så att original var ju skopa betydligt mindre. Den här skopa är ju egentligen till en lite större baklastar då, men ja, det fungerar ju det och. Den Scania 76an då, de gjordes ju ända från 1963 till 1968 och var ju på 260 hästar på slutet. Men just den här DS11-motorn då som sitter i, det är ju en riktig legendarisk maskin. Han hängde ju med ända fram på 4-serien, så att det var ju 114 som var sisten då med den här 11-litern. Så att han fanns ju från 63 till 2004 ungefär, så att det är ju otroligt att de hade i grund och botten samma motor i över 40 år. Vajern har ju gått av här till kraftuttaget, så man måste peta in en manuellt om man får öppna huven för att få i kraftuttaget. Alltså det gick ju att fixas.
det är något speciellt för de här gamla bilarna. De blir ju som väldigt personliga. Och dagens bilar, jag lär, men då är det nog visst när turbon visslar och det skakar.